samling grönvita på borta stå. Det var tidigt mycket folk på Sofia-läktaren. Ja, det kan komma ett skott härifrån Battberg. Räddar. Spets i många delar av planen. Allenby. Slarvigt. Larsson bröt den bollen och här kommer läget för 1-0 Västerås! Boda gör sitt sjunde i den där grönvita tröjan. 8:e för säsongen, Västerås leder. Och bollen dansar på linjen ett par gånger. Hörnen kommer här. Sabin var så stark. Ja, men han får inte undan bollen många meter. Här kommer nästa läge för Djurgården. Rensas på linjen igen. Och så ropas det på hans igen. Och Västerås får andas ut i några sekunder. 222 matcher har vi spelat av Allsvenskan nu. 20 gånger har ett lag vänt från 0-1 underläge. En gång igen. Tar avslut. Sen hörna kommer och skalvas. Och hur blir det inte mål? Är en bra slagen. Fin räddning inne. Ja, jättefin räddning. Bojen sätter den mot hymmet. Som kan sätta tillbaka den ju. Ja. Tar istället dit. Det är de två som samarbetar till. Man måste ha. Och nu är det läget. Chans på topp tre. Här kommer Wikheim mot Jönsson. Wikheim med balansen och med bollen och med passningen till. Vilken räddning. Västerås nedtryckt. Hela laget är i straffområde. Isak Jönsson går ut. Ja, den där bollen från Larsson är bra. Allenby först på nästa boll. Och Jönsson får rädda. Och ett läge direkt. Och Jönsson som fångar den och lägger sig på bollen. Och Victor Wolf låser av. Djurgården vinner den här matchen. Tar tre ruskigt viktiga poäng i jakten på en topp tre placering. Västerås åker ur Allsvenskan. Ja, Dennis, hur skön var den här segern? Nej, jävligt skön. Det var välbehövligt. Vi behövde stå tillbaka och det gör vi på ett bra sätt tycker jag. Måste säga, otroligt stöd idag. Höjer energinivån otroligt mycket. Det är klart, vi önskar vi börjar kanske första halvlek som vi gör andra halvlek och liksom sätter prägen så. Men överlag tycker jag vi är en bra match. Vad säger vi om Västerås insats idag då? Nej, jag tycker det är ett bra lag. Jag sa det i omklädningsrummet också. Det är noll underskattning. Det är ett jävligt bra fotbollslag. Sättet de spelar på och spelarna de har. Det hörs. Men bra lag, bra spelare och sättet de spelar på. Vi visste att det inte skulle vara lätt. Så det gäller för oss att vara med från start. Och de visar ju att de ville det lite mer första halvlek. Sen så kvitterar vi ju. Men överlag, jag tycker det är Västerås ett bra lag. Nu möter ni Halmstad nästa omgång som också spelar med kniven mot strupen. Ja, exakt. Det kommer inte bli en lätt uppgift. Gräs dessutom och exakt. De behöver poäng så får analysera den här matchen vad vi kan göra bättre. Fanns mycket som var bra och sen åka dit och liksom nästan börja där vi börjar andra halvlek idag. Med den energin och den tydligheten och liksom den rörelsen så tror jag det kommer gå vägen. Din egen insats idag? Nej, det är klart. Jag gör ett fint mål och är nöjd med det. Tycker andra halvlek hittar bra ytor och delaktig mycket och sliter och kämpar och gör det jag kan göra. Så jag tycker det var bra. Ja, Robban, känslan nu efter matchen? Nej, jag känner mig ju helt tom nästan. Det är ju fantastiskt.
att få vara med om det här. Och jag tycker att vi har lite tufft i första halvlek, men vi möter också ett mycket bra lag som är bollskickliga. Vi får inte riktigt bit i det. Jag tycker väl att cup, alltså Conference League, satt i mångas ben. Det var inte alls samma intensitet i det, samtidigt som vi möter ett bollskickligt lag. Jag tycker då när vi börjar andra halvlek, jag ville att vi skulle in mycket mer bakom. Lyfta upp en forward och då får vi större ytor igenom i andra. Efter några minuter och så här, vi skulle väl ha avgjort med 3-1 tidigt egentligen. Men... Hur skönt var det när ni gjorde 2-1 i alla fall i början, tidigt i andra? Ja, men hela, alltså när vi gör 1-1 och 2-1 och att vi vinner, allt är fantastiskt. Är det någonting speciellt som vi ska ta med oss till nästa match? Ja, vi vann stabilt. Skapade rätt mycket lägen ett tag också idag. Ja, men jag tycker många som är väldigt duktiga. Hur tycker du att vi ska summera första veckan här på jobbet? Det har varit mycket. Otroligt inspirerande, roligt. Få jobba med fantastiskt duktiga fotbollsspelare och ledare. Och en magisk publik och supportrar. Så det är klart, det kan inte bli bättre. Ja, Mackan, vad är din känsla nu efter att ni har besegrat Västerås? Nej, men en skön känsla att vi vinner. Inte så väl spelad match kanske. Vi hade lite problem i första 20 minuterna att spela in i deras höga man-man-press. Spelade vi lite smartare efteråt. Vi snackade ihop oss efter deras mål. Spelade lite enklare, lite rakare bakom dem. Allt som allt en helt okej match, även om det finns saker att göra mycket bättre såklart. Men det viktigaste var att vi vann. Ett duktigt lag trots tabellplaceringen också. Ja, men absolut. Tycker de förtjänar att ligga högre upp i tabellen, men de har väl haft lite svårt att göra mål. Så, men ett skickligt lag med bollen och spelar lite annorlunda mot vad många andra gör i Allsvenskan. Är det något speciellt för dig att spela utom ur Allsvenskan och vara med i det? Jag har haft mina år i Västerås och så självklart hade jag gärna sett dem vara kvar i Allsvenskan, men det viktigaste var att vi vann idag. Det är enda som är viktigt just nu. Spelmässigt då, vad kan vi ta med oss från den här matchen in i framtiden nu? Vi hade väldigt mycket bra omställningslägen som vi gjorde bra av många gånger. Och djupledsspelet, att sätta in bollar bakom och löpa mycket, mycket snabba meter. Robban pratar väldigt mycket om energi. Hur tycker du att energin är i gruppen nu? Men bra tycker jag. Robban har kommit in med en positiv anda och sprider glädje omkring sig och ny energi. Så det känns jättebra här inför avslutningen av Allsvenskan och Europamatcherna som kommer. Ja, då är vi äntligen klara för presskonferens efter Djurgården-Västerås där Djurgården vinner med 2-1 till slut. Och vi lämnar ordet till bortalagets tränare. Varsågod, Kalle Karlsson. Nej, men tycker väl att första halvlek är ganska bra matchbild för vår del. Vi får göra första målet för en gångs skull. Det har gjort alldeles för sällan i den här serien. De får ett kvitteringsmål, otroligt avslut. Jag tycker att inte Djurgården skapar så mycket i första halvlek förutom deras fasta som är väldigt, väldigt farliga några gånger. Så att, vi har en ganska bra känsla när vi kommer in i pausen och sen tar det ju inte många minuter innan de gör det andra målet på nytt, ett väldigt bra avslut. Och sen tycker jag väl vi försöker, men vi får inte riktigt till det i andra halvlek. I första halvlek tyckte jag vi kom till en hel del bra situationer där vi kunde ha gjort mer av dem. Bra avslutslägen där vi kunde ha gjort det bättre. I andra halvlek tycker jag inte riktigt att vi fick till det där trycket. Sista minuterna så försöker vi få lite fasta och så vidare, men den vill inte stötta vår väg i, vilket det behöver göra när man skickar in hörnorna, inkasten så. Men jag tycker inte som sagt i andra halvlek att vi skapar tillräckligt. Tack för det och varsågod Robert. Tack. Nej, men det är otroligt tufft att ligga under i matcher. Så dessutom spelade vi torsdags och jag tyckte väl att vi hade svårt. Men vi möter också ett duktigt lag som är bollskickliga och det är lätt att hamna ur balans. Det gäller att våga ligga lågt ibland, det gäller att våga pressa högt ibland.
Vi fick inte riktigt bett i det, tycker jag. Sen är det ju fantastiska prestationer som gör att vi gör två otroligt fina mål och har ju rätt många bra lägen till och kanske göra 3-1. Men otroligt nöjd över att de orkade vända på matchen och stänga den också. Tack för det. Då går jag över till frågor och ställ dem gärna som vanligt i mikrofonerna. Kalle, kan du berätta om dina känslor just nu när ni har åkt ur Allsvenskan? Det är mest tomhet. En stor besvikelse såklart att vi inte har gjort det bättre. Samtidigt så är det klart att vi har ju alla runt omkring oss har räknat ut oss för länge sedan. Vi är klart att vi också någonstans har förberett oss på att det kan bli så. Även om vi trodde på det in i det sista. Vi hade ett tufft schema kvar, men match för match har vi känt att vi kan slå varje lag. Men vi har inte gjort det tillräckligt ofta. Det är bara att konstatera. Vi trodde på det hela vägen, men det har inte räckt till. Vilket ansvar har du för att ni inte klarar allsvenska kontraktet? Nej, men jag är ju högst ansvarig såklart, så att det är stort. Hur ser du på din framtid som VSK-tränare? Jag har kontrakt med VSK, det är jättebra i VSK, så att det jag kan säga. Kontrakt har ju brutits förr, om man säger så. Vad är det som gör att du kommer att stanna i VSK även i Superettan? Som jag sa, jag trivs jättebra i klubben. Mer än så finns ingen anledning att prata om nu. Vad ska få dig att eventuellt lämna då? Som jag sa, det är ingen fråga jag tänker svara i det här läget. Just nu är det bara en stor besvikelse över att vi åkte ur dagen. Kalle, när känner du att ni, eller kan du peka på någon period eller så som där du känner att ni förlorar den här säsongen, eller vad som blir avgörande går det att sätta fingret på? Nej, men jag tror när vi tittar tillbaka på den här säsongen kommer det finnas många vägskälsögonblick för oss. Jag tycker att vi ska ha 10 poäng för våra 4 första matcher. Vi slutar med 4-1-0 förluster. Och det är klart, då hade vi 0 poäng istället för 10 då. Och sen finns det ju många matcher under våren som vi skulle ha vunnit. Men jag är först att säga liksom att tur förtjänar man. Och vi har uppenbarligen inte förtjänat tillräckligt mycket tur. Det var tungt att komma från våren med 8 poäng. Och det är klart, vi har fått jobba upp för spacke hela året. De har ställt frågan till mig inför varje match här i hösten liksom att det är ödesmatch. Men det har känts som att det varit det hela säsongen med den tuffa starten vi hade. Så att vi har verkligen, varje match har blivit en match där man känner att vi måste vinna. Och sen är det väl bara att konstatera, av 18 förluster har vi förlorat 13 med uddamålet. Och vi är, känslan att vi är nära att omvandla de matcherna till kryss. Det är klart att det är ytterligare en liten bit som krävs för att omvandla dem till segrar. Känslan att vi är nära, men ändå så är det en bit ifrån. Och jag tycker vi ser det i dagens match. De gör 2 fantastiska mål. Och vi sa det innan vi kom in i den här serien att det kommer ske. Att våra motståndare kommer skjuta i krysset oftare än vad vi gör kanske. Och jag tyckte att det har vi sett i den här serien. En annan kvalitet än vad vi har ställts mot tidigare. Så att det finns nog många sådana där ögonblick under säsongen, men bara konstatera, i grund och botten, vi har inte varit tillräckligt bra på att göra mål. Robert, hur ser du på situationen med Tokmak när han byts ut och blir väldigt frustrerad? Nej, men det är klart, det är inte optimalt. Det är inte så mycket mer att säga, men du vet, det är ju så här att vi har spelat en match i torsdag, spelade idag, det är många beslut som ligger bakom. Vi hade en rätt bra period där också, precis i den vevan. Men det finns också fysiska belastningar på kort tid med både Conference League och allsvenska matcher som jag tar hänsyn till efter jag har rådgjort med alla i staben. Så det är inte bara det, men det är klart att det blir olyckligt om man beter sig på det sättet. Har du pratat med honom nu efteråt? Det brukar vara bättre att vänta någon dag. Det såg inte ut som att han var med och firade med laget ute på planen. Jag kan ha missat honom. Ja, var det så? Eller var Nej, men han var med och firade omklädningsrummet. Det var han. Men jag har inte pratat med henne än, utan det får bli imorgon. Då får vi prata istället. Robert, en annan fråga. Jaha, sorry. Det här är det. Jag tänkte, vad fan? Ja,
Rinne klev av i paus där. Vad hände och vad är status? Han hade lite känning i torsdags i ljumsken där han satte sig ner, och tydligen så var den inte tillräckligt bra för idag. Det måste ha varit något tillslag där som har slitit upp det lite grann. Ja, ni har ju match nu till helgen och sen så är det ju stormöte där Panathinaikos kommer hit. Finns det någon rädsla att han ska, ja men kanske framförallt Panathinaikos som under en häftig match, finns det rädsla att han ska missa den? Och även jag har inte tänkt på den än. Jag har planerat träningen för imorgon bitti, för nu har jag första gången 3 pass på mig inför en match, och det ska bli fantastiskt att börja redan imorgon, även om det är återhämtning för ett stort gäng. Men sen har jag också 3 riktiga träningar innan vi ska möta Halmstad, så det är det som jag har nu. Och sen så efter den så kommer jag börja sätta mig in i Panathinaikos. Robert, hur många träningspass har du haft egentligen med laget? Jag hade 1 innan i torsdag, alltså onsdag förra veckan, innan Panathinaikos, eller innan Vitoria. Och sen så hade vi återhämtningsträning för halva gruppen, men då tränade jag de som inte startade. Och de som startade fick vara med och titta på träningen. Och sen så hade vi träning igår, hade vi. All right. Vilka knappar har du tryckt på då? Nej, men det är ju viktigt att ha en full energi. Vi har haft fantastiska löpvärden i snabb fart, och det är väl så vi vill spela. Och sen har vi ju jobbat också en hel del med hur vi vill försvara och anfalla. Eller hel del var väl att det, men det är enkla nycklar på hur jag vill att försvaret ska se ut och anfallet ska se ut. All right. Och den tiden som kommer nu när du följer lite tid på träningsplanen. Ja. Vad kommer du fokusera på då med de andra i teamet? Nej, men nu är det fokus på att få det lite bättre både defensivt och offensivt, men jag hinner inte superlångt på det. Men det blir gräsmatch och det är Halmstad, så träningen utgår därifrån. Har vi någon mer fråga? Då säger vi tack för idag.